Vilken jävel är vår värsta. Bajs! Nu gäller det att handla snabbt. Nu är det brått. Jag känner att arbetet här på jorden inte är fullbordat. Mot gäsken! Ja, hur känns det då? Vänta det. Nej, nu! Du, jag försökte grilla min kol. Och nu kommer du här och visar dina skitskäl. Och så kommer du... Jag ska fan i mig! Superman. Vad nu? Swish! Aha! Master kickboard!